är det där för en bok? Ja, det är en bok med berättelser, tankar, visdomsord och böner. Den är skriven på hebreiska. Kan farbror Isak förstå det där språket? Ska jag läsa någonting för er? Ja, tack. Farbror Isak, Ja, är det alldeles säkert att hans högvärdighet inte kan hämta oss? du kan vara fullkomligt lugn, Alexander. Läs nu då. Det blir kanske lite hackigt eftersom jag måste översätta. En ung man färdas på en oändlig landsväg tillsammans med många andra människor. Vägen går fram över en stenig slätt där ingenting växer. Solens eld brinner från morgon till afton. Ingenstans finner människorna svalka eller skugga. Det blåser en pinande vind som river upp väldiga moln av damm. Ynglingen drivs framåt av en obegriplig oro. Och han plågas av en brännande törst. Ibland frågar han sig själv eller någon av sina medresenärer om målet för deras vandring. Men svaret blir osäkert och tvekande. Han har själv glömt varför han någonsin gav sig ut på sin färd. Han har också glömt sitt hemland och det slutliga målet för resan. Plötsligt en afton står han i en skog. Det skymmer och är alldeles stilla. Kanske hörs solnedgångsvinden i de höga träden. Han står förvånad, men också ängslig och misstänksam. Han är ensam och upptäcker att han hör dåligt eftersom hans öron är inflammerade av dagens obarmhärtiga ljus. Hans mun och svalg är uttorkade av den långa vandringen. Och hans läppar är blodiga och sammanpressade kring förbannelser och hårda ord. Därför hör han inte sorlet av strömmande vatten. Därför märker han inte blänket i skymningen. Han står döv och förblindad vid källans rand och vet inte att den finns. Likt en sömngångare söker han sig fram mellan vattenspeglarna. Hans blinda skicklighet är förunderlig och snart är han tillbaka på den larmande landsvägen i det brinnande skugglösa ljuset. En natt vid lägerelden sitter han helt nära en mycket gammal man som berättar för några barn om skogarna och källorna. Ynglingen erinrar sig då vad han har varit med om, men svagt och otydligt, som i en dröm. Han vänder sig misstroget och hövligt till den gamle och frågar: varifrån kommer då allt detta vatten? Det kommer från ett berg vars hjässa är täckt av ett mäktigt moln. Vad då för ett moln, frågar ynglingen. Den gamle svarar: varje människa bär på förhoppningar, rädsla, längtan. Varje människa skriker ut sin förtvivlan eller bär den i sitt sinne. Somliga ber till en bestämd Gud. Andra riktar sina rop mot tomheten. Denna förtvivlan, denna förhoppning, denna dröm om förlossning, alla dessa rop, alla dessa tårar samlar sig under 1000 och 1000 år och förtätas till ett omätligt moln kring ett högt berg. Ur molnet strömmar regnet ner över berget.
Så bildas vattendragen och floderna som genomflyter de stora skogarna. Så bildas källorna där du kan dricka dig otörstig. Där du tvager ditt sönderbrända ansikte. Där du svalkar dina såriga fötter. Alla människor har någon gång hört talas om berget och molnet och källorna. Men de flesta stannar ängsligt kvar på den dammiga landsvägen i det flammande ljuset. Varför stannar de? Frågar ynglingen med stor förvåning. Jag vet sannerligen inte, svarar den gamle. De har kanske inbillat sig själva och varandra att de ska nå sitt okända mål för kvällningen. Vilket okänt mål? Frågar ynglingen. Den gamle rycker på axlarna. Antagligen finns inget mål. Det är ett bedrägeri eller inbildning. Själv är jag på väg mot skogarna och källorna. Jag var där en gång när jag var ung. Och nu letar jag mig tillbaka. Det är inte så lätt, ska jag säga. Nästa morgon bröt ynglingen upp tillsammans med den gamle för att söka berget, molnet, skogarna och de sorlande källorna.